Nya attacker, AI-oro och stockpicking. Det är måndag och dags för veckans första börslunch. Måndag som sagt 8 juni, breda indexen ner 1%, lite knappt. Det kan tyckas trist, men det är mindre än vad vi öppnade neråt och betydligt mindre än Koreabörsen. Kospi var ner 8,3% i morse. Vi säger varmt välkommen till Anders Oskarsson. Grattis också, du blev börsmäklare nästan på dagen för 40 år sedan, 1986. Ja, 40-årsjubileum snart. Ja. Men det räcker inte långt i den här studion, för då hade Tina Lundmark på Handelsbanken idag redan kört på ett par år, va? Japp, 2 år. Så lite junior igen. Lite junior. Junior. På sätt och vis, ni har ju ändå varit med ett tag. Nu är vi inne i vad som kan vara en hälsosam reträtt från höga värderingar. Vi kan också ha börjat en snöbollsresa utför på börsen. Vilket är rätt och hur tänker du på dynamiken idag? Det beror på vad vi talar om för börser här nu. Men talar vi just USA som hade ett litet fall i fredags, så tycker jag kanske att vi är i tunn luft och härjar. En liten vinsthemtagning och alldeles nyttigt i kombination med lite oro, ränteoro och krigsoro. Men på sikt så är jag fortfarande optimistisk på börsen. Ja, nej, och som sagt, nyttig korrigering. Samtidigt är vi i en period, nu har vi kommit förbi alla bolagsrapporter, så nu kommer vi till makromiljö. Och vi vet ju vad den innehåller just för tillfället. Så att, ja, kanske lite nyttig, bara tillbaka ett tag. Makromänniskorna förstör för de är så tråkiga och börsmänniskorna är roliga. Precis så är det. Precis. Men hur ska man tänka då i en geopolitisk oro? Vi har en vapenvila som inte längre verkar råda. Vi har en AI-frossa. Vi har liksom SpaceX som kommer till börsen på fredag. Vad tar ni fasta på i det här läget? Det är mycket flödesstyrt, det måste man ju säga. Så man märker ju, visst, alltså, vi hade ju så först också, vi hade försvar först. Massan gick. AI, massan. Och nu så, som sagt, rymden. Ja, men med SpaceX som kommer upp också. Säkert många som måste frigöra kapital för att liksom vara med på den resan också. Nej, men det är precis som Tina säger, det är flödesstyrt. Sen i grunden så mår företagen rätt bra, skulle jag ändå våga påstå. Men det går inte bortse från det faktum att tittar vi i USA så är 10-årsräntan uppe på 4,50. Det är en ganska hygglig årsavkastning som sagt var i osäkra miljöer. Så att det finns väl en viss oro eller konkurrens, men jag tror man ska komma ihåg att företagen mår väldigt bra i det här läget. Nej, men jag tänkte på den vinsttillväxten som amerikanska bolag kommer att uppvisa i år och nästa. Men Europa, vi är så frånkörda. Just för tillfället i alla fall. Så att, Och en som noterar köpläge i det här läget, det är ju Nvidias vd Jensen Huang. Han tycker att den här pressen då är överdriven. Kanske också som ni är inne på att vi ser otrolig vinsttillväxt. Men han tycker att det här i alla fall är ett köpläge nu. Kanske pratar i egen sak. Kanske. Lite osäker. Nej, men skämt åsido, så är det klart att han pratar i egen sak och är inne i det här. Men jag tror han har rätt i grund och botten, det vill säga att det finns en enorm efterfrågan. Men det betyder inte bara för att det är efterfrågan på varorna, är inte helt säkert på att aktiemarknaden hänger med. Men i grund och botten har han ju en absolut rätt. Det finns en enorm tillväxt på de här chippen som han tillverkar, som sagt var. Tina, du lät lite pessimistiskt. USA har bättre vinsttillväxt i bolagen än vad Europa har. Samtidigt så kommer du från Handelsbankens stora bolagsdagar där massa företag har presenterat och snackat. Var det pessimistiskt där? nej, det måste jag säga. Det var det verkligen inte. Man tittar på olika segment. Om vi tittar till exempel på industri då. Där märkte man av, visst, generella industri kan vara så svagt. Men man tittar andra områden. Det kan vara försvar, för infrastruktur, energi. Det finns alltså, så att de segmenten ser såklart hälsosamma. Och många av bolagen tittar både alltså tekniska konsulterna, Afriosvek och så vidare. Men också en hel del av de här förvärvsbolagen också har ju stor exponering på de fronten också. Så att, nej, jag måste säga att det var upplyftande, måste jag säga. Upplyftande humör. Upplyftande. Och jag skulle också vilja blicka lite mot dagen. Vi har ju Epiroc som startar sin kapitalmarknadsdag här i eftermiddag. Där har man ju inför upprepat både sina marknadsutsikter på kort sikt och sina långsiktiga finansiella mål. Är det rätt att man brukar alltid prata inför kapitalmarknadsdagen, man vill gärna ha något nytt från bolagen? Ja, men visst, men i Prox fall tror jag att man vill ha stabilitet. Därför man har ju haft liksom en marginalhistoria som har varit lite svajig. Så då kan man bara liksom affirmera det här klart och tydligt framåt. Det här är vad vi ser och det här är vad vi vill uppnå. Fine.
Men hur ser du på Epiroc då i förhållande till konkurrenterna? Om man tittar mot Sandvik så har Ja, aktien gått rätt dåligt. Precis, men vi tycker att värderingsskillnaden de två mellan är ju en ganska, inte grym fel ord, men ganska stor. Så att vi tycker i dagsläget så ser faktiskt Epiroc rent värderingsmässigt ut också klart mer intressant. Men Sandvik kan ha viss fallhöjd då med tanke på värderingen. Gillar du gruva, stora maskiner, traditionell svensk industri? Det gör väl alla killar, eller på att säga, men att, det gör man väl. Men man får bara stanna upp här, och nu har du Sandvik här som har gjort det väldigt bra med Widding, och det ska han ha som sagt var. Men sen så jag skulle lyfta ett annat bolag, Boliden, som har haft det lite jobbigt här, som jag tycker man ändå ska hålla väldigt, väldigt högt, att de gör ett fantastiskt bra jobb där. Så gruvor gillar vi. Absolut. Gruvor gillar vi, och nu ska vi ta lite nyheter, för det gillar vi också. Svenska teleoperatörer var bland det enda som stod emot på Stockholmsbörsen den här deppiga dagen. Tillsammans med Saab som faktiskt har vänt upp. Uppgifter gör ju gällande där att Kanada kan tänka sig att köpa 72 stycken JAS Gripen E-plan. Det är många flygplan. Ja, det måste man ju säga. Det är fantastiskt att man kan vara med och förhandla om en sån här stor order med 72 Gripenplan som ska tillverkas. Det kommer ta ett tag. Det påminner om gamla uttryck. Det är en sak att säga halleluja, men en annan sak att göra det. Och det är klart att det kommer ta några år innan man har fått ihop de här 72 planen. Ja, det är en ny nivå. Först säga halleluja, sen göra det och sen tillverka 72 plan. Ja, det är spännande att se. EQT för en finanschef kan vi lämna. Gustav Segerberg heter han, ersätter Kim Henriksson som återgår till att bli senior rådgivare på riskkapital-jätten, ner 1,5%. Och så stiger Bravida också, va? Stiger mot strömmen. De har fått en norsk jätteorder till datacenter. Det här är bolagets hittills största order inom det segmentet. Sen vill jag också berätta att i fredags så var det ju en stor mängd Logistea-aktier som såldes, och det var Rutger Arnhult som sålde nästan halva innehavet i logistikbolaget. Affären motsvarar ungefär 9,8% av bolaget. Anders, det är ju snart ett år sedan som du lämnade som aktiechef för AMF. Numera styrelseveteran kallar jag dig för, men har ju en del exponering då mot just fastighetsbolag. Du sitter bland annat i Klövern som ägs av bland annat KRM. Du sitter med i John Mattssons ägarbolag. Så med det sagt, hur ser du på fastighetsbolagen? Ja, men tittar man på fastighetsbolagen så har de ju haft en ökenvandring de sista åren. Och det kan bero på flera saker som sagt var. Men en sak är ju att fastighetsmarknaden på börsen fungerar inte. Man får inte substansrabatterna. Man får inte substansen, det är ständiga rabatter. Men den verkliga marknaden utanför börsen, där handlar man både lägenheter och hyreskåkar och logistikfastigheter till substansen. Och det här är ju ett bekymmer. Delvis är fastighetsbranschen och för att kunna göra nya affärer, helt enkelt. Så jag tycker att det är lite konstigt. Det är nog ingen hemlighet att jag har vurmat för fastigheter. Men det har visat sig vara fel det sista året i alla fall. Men borde fastighetsbolag inte vara på börsen? Jo, de borde definitivt vara på börsen, men man får ändå konstatera att de har fungerat väldigt, väldigt bra under många år. Och nu ser vi ett flöde där vissa fonder inte investerar lika mycket i fastighetsaktier. Och då sjunker det som sagt var. Och Tina var inne på det här tidigare, att det går som flockdjur, att man var i försvarsaktier, man var i AI-aktier etc. En gång var fastighetsaktier det bästa som skivat bröd, och nu är det inte det. Reflektion till det. Ja, men det är nollränteläge såklart. Så kan man få en avkastning på mellan 4 och 6% på en fastighet, såklart. Det var ju liksom väldigt attraktivt. Men är det inte ett himla gnäll då? Om det är substansrabatt på 50%, då kan du ju bara sälja kåkarna och få 100%. Det låter kanske lättare än vad det är, apropå... Nej, men jag tror att det är så. Problemet tror jag är att om man gör detta så kan man ju säga att då blir bolaget mindre. Och det tror jag ingen vd vill göra. Då kämpar man med substansrabatten och försöker jobba upp den istället. Men just nu så är det en ökenvandring. Och du nämnde Klövern som jag sitter som ordförande i. Vi har ju en avsikt att gå till börsen, och vi ska färdigställa 2000 lägenheter i år, och vi måste komma upp i 2 500 för att kunna vara börsfähiga. Men det är klart att om ingen vill ha oss på börsen, då får man ju fundera på vad man ska göra annars. Men målet är att komma till börsen i varje fall och vara ett intressant byggbolag. Vi brukar säga att börslunch är till för den extremt intelligenta tittaren som kan allt om marknaden, så behöver vi inte förklara saker. Men Klövern tror jag många tänker på som ett gammalt Rutger fastighetsbolag.
30 sekunders uppdateringen. Och the elevator pitch på den. Då är det så att KRM äger fortfarande 8%, Joakim Malm äger 16%, NREP eller Urban Partners äger resterande del. Man har gjort om det här från det klöven som lämnade börsen. Man bygger fastigheter, som sagt var 2000 byggstarter i år. Är det ett JM? Eller? En bra konkurrent eller en bra kollega är väl JM, skulle man kunna säga. Vi har bra byggrättigheter, markanvisningar så att vi ska bygga bra lägenheter så att folk har råd och tycker att det är bra att investera i lägenheter med oss. Det är egentligen det, om det var 30 sekunder. Ja, det var perfekt. Ja, nej, men jag blir nyfiken på, för det här är ett bolag som har varit på börsen som inte längre är det och ändå har en ambition om att komma tillbaka. Vi har ju sett det här att vi får fler och fler utköp. Jag funderar lite på hur ni resonerar kring det och just den här liksom förflyttningen fram och tillbaka. Men jag kan börja, då kan man säga så här, om det bästa exemplet tycker jag är Nordnet, som man tog ut från börsen, man byggde om det helt enkelt och sen kommer det tillbaka i ett mycket bättre skick. Bolag har på börsen att göra, speciellt för pensionssparare, för kapitalplacerare, så är det bra om vi har många bolag på börsen. Sen är det så att vissa saker kan man inte göra i offentlig miljö. Eller offentlig miljö, det vill säga att med kvartalsrapporter och så vidare. Och då är det mycket bättre att vara i en privat miljö. Det bästa exemplet på det som jag kan ta, det är ju när Swedbank lämnade Gallerian här uppe som AMF ägde och hade vi varit på börsen hade det varit en katastrof. Nu var vi ett onoterat stort bolag som vi kunde bygga om hela Gallerian och det blev fantastiskt. Och det är ett sånt exempel. Men det finns många bolag Som vi ser i KRM nu då, Ja. i Kista. Ja, men nu är kåren fortfarande börsnoterat ska man då säga. Men det är klart att det kanske varit lugnare att vara icke börsnoterat och fortsätta att göra om ett KRM så det blir mer attraktivt. Spännande, vi har ju utlovat lite case också. Ja, vi har ju snackat Saab och det tycker jag fonetiskt näraliggande SSAB känns naturligt att gå in på. Men faktiskt ja, därför att du har Specialty Steel som ingår i Europas alla tanks, Ja, fregatter och ubåtar. Stora maskiner. Stora maskiner igen, ja. nej, men vi som sagt, jag måste säga, Johnny Sjöström var med på seminariet, vdn, och jag måste säga att han var väldigt kraftfull den här gången. Som sagt, vi ser nu att alla tre delarna funkar. Det är Americas, Europa och Specialty Steel. Så att liksom, Europa är liksom laggat i en hel decennium, men nu börjar det liksom förbättras. Så nu fick vi också beslutet om tullarna, det kom idag. Nyss. Om att nu är det lag, eller nu är det klubbat och klart. Kinesiskt fulstål, no gracias. No gracias, de kommer få betala 50% importtullar. En viss mängd kommer man importera, men som sagt resten kommer att dubblas tarifferna på. Men som sagt, dels allting bara pusselbitarna börjar komma på plats. Och en till sak man berättar om i USA också. Man trodde efter att priserna går upp 25% nu i USA. Någon gång kommer liksom mattas av. Men som man sa, liksom, de öppnar orderboken varje månad. Dag 2 så är det slutsålt. Blir man liksom en datacentervinnare också på något sätt i den här AI-drivna högkonjunkturen? Alltså det byggs ju mycket. Det är ju en det byggs. Och, jag menar, det är pipelines och allting. Så att, jag menar, de är rätt positionerade och jag måste säga att tittar på vinsttillväxten också i det här bolaget. Jag tror att fortfarande marknaden alltså underskattar kraften. Jag menar, herregud, svensk stål biter. Men å andra sidan skulle man kunna se att kursen har ju gått bra. Precis, men estimaten har ju också gått, men de har inte fortfarande. Det finns fortfarande uppsida på den. Så att, visst har kursen med aktien upp 39% i år, men tittar estimatmässigt så finns det mer att hämta. Dels vet jag inte om du vill reflektera över stål och ännu mer basindustri, men den byggande delen av konjunkturen är stark. Det känns som att konsumenten hittills har varit mycket svagare, mycket mer avvaktande. Har du någon reflektion över den här lite haltande? Nej, men så är det väl. Konsumenten har varit svag, men jag tror att tittar man speciellt i Sverige, tittar vi på sådana konsumentaktier så tror jag att konsumenten kommer få det bra den närmaste tiden. Och då tror jag att vi kommer se bra Q2, framförallt bra Q3 från Clas Ohlson och några av de här konsumentaktierna. Och jag tror att det borde fungera. Och Rusta kommer med rapport imorgon. Kan vi passa på att upplysa om. Håller du med? Ja, men jag det från seminariet också igen. Alltså konsumentbolagen var ganska återhållsamma. Men som sagt, tittar du på lagren med de här kapitalvarorna, det kan vara på husbilsfronten eller tvättmaskin, whatever, så
är lagren väldigt låga nu. Så att liksom, det krävs väldigt lite för att det liksom ska, om konsumenten kommer tillbaka, så ja, då kan det här svänga. Då vänder det äntligen för Juan och Dometic. Se. Håller du inte Plötsligt om händer det. Ja, precis, men som man sa, alltså, tills dess att det händer så kommer bolaget fortfarande vara väldigt stringent och hålla sig till det andra kostnadsprogrammet som man har igångsatt. Så att det är bara upp. Bolaget måste sköta sig själv och så får man hoppas att konsumenten kommer där. Yes. Köper det man kan. Men och vi ser ju en styrka på börsen även om vi ser lite vinsthemtagningar idag. Vi ser ju att det här också föder nya börsnoteringar. Vi får ju 2 serieförvärvare till Stockholmsbörsen. Äntligen! Ja, så få. Så få Ja, men lite så. serieförvärvare. Anders, du sitter ju i Lifcos styrelse. Jajamän. Behöver vi fler serieförvärvare? Oj, vad ska jag svara ur den positionen, ur Lifcos styrelse eller bara allmänt? Men vi börjar med Lifco så Säg säger att det jag räcker med Lifco. Ja. Uppenbarligen har det ett bra börsvärde och det går väldigt, väldigt bra. 284 bolag. Per gör ett fantastiskt arbete. Väldigt roligt då att få bli styrelsemedlem då i slutet på april och komma in närmare i bolaget. Titta in bakom hur det fungerar och jag måste säga att jag är superimponerad av det jag ser och det är ingen insiderkunskap utan de sköter det på ett fantastiskt bra sätt. Men Gabriel, tillbaka till din fråga. Hur många serieförvärvare kan man ha? Ja, jag tror att som aktieköpare ska man ju välja den som är bäst och levererar bäst som sagt. Och där tror jag att det kommer bli trångt i dörren vad det lider. Jag vill inte liksom bråka, men Lifco är ju faktiskt ner 25% på ett år efter att ha varit väldigt högt värderad. Svårt för dig att säga något om som sitter i styrelsen. Har du någon spaning på sektorn? Eller liksom? Nej, alltså dels vi gillar Lifco, det är ett av våra toppicks därför att som sagt, man har sett också en del av de här förvärvsbolagen har ju alltså deratat, det heter anyway. Precis, kommit ner en hel del. Nej, men som sagt, vi tycker att så länge du får den vinsttillväxten som finns underliggande både genom förvärv och organiskt så är det liksom, borde vara tillräckligt för liksom underhålla sektorn. Alltså såklart. Det är mycket bolagsspecifikt också, ska vara kvalitet. Men jag tycker att det är spännande för vi får ju ganska ofta serieförvärvare till börsen. Samtidigt så tycker jag att vi ser en trend på Stockholmsbörsen att allt fler ska knoppa av och särnotera. Så jag tycker att det är 2 olika djur som liksom lever i samma ekosystem. Precis. Men det är väl också beroende på när bolagen når en viss storlek också. Som kanske känner. Det är som AdTech när man spann av AdLife. Men därför att då tyckte man liksom de hade växt sig tillräckligt starkt och började kunna stoppa egna ben. AdLife är väl en fullständig katastrof kan man väl ändå säga. Det har varit det. Det har varit det. Precis, men jag måste säga igen. Som sagt, de var med på seminariet och där, vdn, jag måste säga, jag reste med dem en hel del. Och det här var första gången som jag hör liksom att vi är förbi ungefär omstruktureringsprocessen. Nu är tillväxt som gäller. Och det tycker jag, det skapar på något sätt liksom en känsla att liksom, nu är huset liksom lite grann i ordning, eller ordningställd. Så att, ja, jag tror... Jag tror på det. Därför det som är intressant också, med tanke på att vi kommer mycket till robotteknik när det gäller alltså kirurgi och så vidare. Och de flyttar ju, alltså de avyttrar ju alltså områden eller produkter som är liksom låg marginal och liksom lite metoo. Utan man går från de här mer avancerade produkterna. Så nu alltså 70% av deras portfölj är avancerade produkter. Där kan du ta bättre marginaler på också. Så att de har ju utlovat 15% ebitda-tillväxt i år. Eller det är deras finansiella mål. Hälften via egen operation också, hälften via förvärv. Och nu så har man balansräkningen i ordning. Verkar som verksamheten i ordning också. Så att I like. Det är härliga tider. 2 serieförvärvare att hålla koll på. Mycket intressanta resonemang. Du får äran att göra en liten slutknorr på den här vackra grisen som vi har producerat tillsammans. Är du lång aktier själv i det här läget? Svar ja, jag är lång aktier. Jag tror att det är den bästa avkastningen du kan få. Sen gäller det att också våga stiga av aktier emellanåt. Det är lätt att bli kär i aktier och hålla dem för länge. Men det gäller att vara med och stiga av. Och sen lyssna på Tina emellanåt och säga att liksom, det här är bra grejer. Det är bra grejer. Men på börslunch. Man ska titta på börslunch. Det var det jag tog med mig. Det är lönsamt. Det var konklusionen. Men ändå en sista fråga. Är det i Sverige, USA eller Europa som lägena kommer uppstå nu? Eller handlar allt om att hitta rätt bolag?
Ja, men jag tror att USA kommer fortsätta gå bra. Europa är pessimistisk kring de många regleringarna. När det gäller svenska bolag så tycker jag att det finns väldigt många bolag som vi känner väl som man kan köpa med och sova gott på nätterna med. Sova gott gillar jag. Ja, det gör vi också. Men inte för länge, för 11.45 är det dags för ett nytt börslunch imorgon. Missa inte det. Vi ses igen då eller när som helst som du vill på efn.se. Tack för oss. Bravo. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.